Mr. Marcus and Mr. Oscar. This night has been wonderful, I must say. Wonderful. Yeah. Okej, kan du berätta var vi har tagit oss? Oj, till museet i Bima, där vi nu är mitt bland de tävlande i en ja, de tävlar om vem som ska få bli turistambassadör för Bima. För Bima i staden här. Yeah. What was the questions? How we met. Okay. Yeah. Yes, I met with Matthews and Oscar in the bus. Both of them are going to go to Labuan Bajo, but then I tell the story about Bima during on the way to Labuan Bajo, and then I told them about the events of Mayors of Bima and then about the museum. So Matthews and also Oscar decided to stay for one night in Bima. So I'm, as a Bimanese, I'm so grateful when they decided to stay. Yeah. Det är lite kul att vara den som är speciell här. Verkligen. Det är, ja, vi får ta massa bilder. Det är som när man går fram och tar en selfie med en sån här känd fotbollsspelare. Mm. Det är samma grej, fast nu är det vi som är känd. Helt absurd. Så nice. Vi har varit på ett museum och tittat på de här tävlande. För vi ska, de ska ha tävling ikväll och nu förbereder de sig bara. Det var jättekul att träffa dem och hälsa på dem. Alla var helt i extas av att se oss. Ja. Och massa turister som ville ha bilder på oss. Ja, massa turister. Ja. På museet fanns en bild på några tyskar som hade varit här 50-talet eller någonting. Ja, nu andra västerländningsmänniskorna som är här. Det var de första turisterna och vi är de andra. Ja, jag sa det. Det är säkert sådär. Man har inte sett en enda turist här. Nej. Så vi kanske hamnar på museivägen också. Ja, kanske gör det. Det vore rätt gott. Det var sultanen. Ja. Nu har vi kommit till en skola där vår nyvunne kompis har en annan kompis som jobbar här. De blir kockar, de syr, de gör flera saker. Skulle du vilja ha gått här, Mattias? Absolut. Det kan vara kul. Mm. Syr lite, gör de mer. Dekorerar kakor. The students made this? Yeah, the students made this. Mm. And you said malaria. It yes, was, this is malaria. So you put like an herb water. In here? Just water? Just water. Okay. Massa sånta bilder utav oss här. Det är kul. Och de där ute hade fotosession med oss. Made by the students. Batte kallas det där tydligen. Kommit in till nästa del av skolan. Here is the textile workshop. Här är vi rektorsexpeditionen. De har vunnit massa priser här uppe. Ja, det är bäst i hela Indonesien. På... De vinner varje år. Ja, varje år. De har gjort den här skylten, den där tidningsstället, det här bordet. Det här bordet är nog det mest intressanta i alla fall. Ja, det är väldigt fint. Men kolla alla detaljer på den här skylten liksom. Oh yeah, tepuk tangan. Yeah, tepuk tangan. Budalia, would be great if you make a small paper that say SMK 3 good. Nu ska vi skriva här så att de får sätta upp det på sina väggar och promota. I listen to the night. Oh, that's it. Yeah. All right. Vi är typ mitt i stan nu och ändå ser det ut så här. Du må bara turistvärdiga juga, Pak. Är vi tillbaka i Nara nu? Oj, satan vad stor tupp. Kolla tuppen. Där. Oj.
Nu har vi varit och köpt några tröjor här. De var faktiskt rätt snygga mönster. Här, någon rosa flamingo. Citron, eller vad det nu är. Då har vi ätit lunch, det var välbehövligt. Ja, verkligen. Massa rus och lite små fiskar. Ja, och nu ska vi på något traditionellt bröllop. Ja, vi ska på bröllop, det låter jag. Ja, så vi har ett helt gäng med nya kompisar här. De gillar att ta selfies med oss hela tiden. Ska vi hämta dem? Det här börjar bli ganska standard nu. Att vi är med på alla bilder som tas. Ja, vi tar en bild kanske varannan minut på oss. Ja, ja. Nu är vi på väg till bröllopet. Ja, får se hur det blir. Vad tror du, Mattias? Det blir spännande. Jag har ingen aning om vad som kommer att inträffa där. If you go look over there, that's mine. That's me over there. Oh, you're on the picture. Yeah. Really? Oh. Are you? fall seasons. Saat terlibat kesabaran Bapak Ibu tamu undangan lainnya pada Mataram, para ibu hadirin langsung melanjutkan pertunjukan selamat dan restu kepada kedua Mataram. Persiapan untuk persiapan untuk Sweden. Bapak kemudian dilanjutkan tiga deret ibu-ibu dan itu seterusnya secara. Då har vi varit på ett muslimskt bröllop. Checkade av det. Det var väldigt kul. Hörd musik, trevlig dans. Det gick mycket snabbare än svenska bröllop. Ja, det var skönt idag. De kom snabbt fram till saken. Det är brudparet. Det här har vi svenskarna. Ja, vi var hedersgäster, eller vad sa de? Ja, vi var väl typ bland de främsta hedersgästerna. Vi fick ju gå fram först av alla. Ja, det var först av alla. Och så fick vi leka kändisar och ta en massa bilder med folk. Ja, massa muslimska tjejer. Yep. Nu har vi fått riskakor hos en familj här. Det var väldigt gott. For one. Ja, of course. Ja. Yeah. They will call you Mister. Yeah, we heard that a lot. Anywhere. Yeah. Kita ingin jangan sampai Bima ini seperti itu. Berdasarkan pengalaman hidup saya dari mulai the museum, yeah, to attend the looking forward. Vi åker i huset. Ja. Vi fick eskort med vår bil. Det känns som att vi åker runt med en president. Ja, vi får se så mycket av kulturen och allting här i Bima. Vi hade aldrig sett sånt här om vi inte hade haft en local. Nej, vi skulle inte ens stanna här. Det är mycket lugna här, alltså en Bali. Där var det ju helt kaotiskt. Ja, och det är ju inga liksom som vill ha alla turistpengar här, utan här är bara, oj, en turist. Ja, kul. Det vi har sett. För de har ju sett det på filmer och så här, så att de har ju sett vita, men nu när de får se i verkligheten, det är som att de får se kändisar. Ja, det är som att vi, artister liksom, rockstjärnor som går ut där. Och det är inte bara vi som säger det, utan det är ju han som har som guide också. Han sa ju det, samma sak. Ja. Så det är nu den här tävlingen här för turistambassadören. Och vår kompis här, han är en av fem domare. Ja. Ja. Och vi är en av två av 100 åskådare kanske. Ja. Men vi är en del av attraktionen nu också. Vi är ju det. Vi är på stora scenen här och alla andra sitter och äter. Ja. Bästa bordet närmast scenen och precis där juryn sitter. Det är vad vi utlänningar får här. VIP-platser på den här kvällstävlingen. Här, Mattias, kan du visa mina kläder? This is Baminese. Bimanese. Always say wrong. Yeah, I say it wrong every time. It's okay. And Baminese. Bimanese.
It's so hard. Mr. Matthews and Mr. Oscar. Let's get it up, Valora. Opening up. We're going up. What do you see? Yes. This night has been wonderful, I must say. Wonderful. Yeah. The hospitality of the people in Bima has been like amazing. It's, amazing? Yes. I'm like, yeah, so excited to be here. It's, yeah, it's a, maybe the best party in Indonesia that we have seen so far, at least. How old are you? I'm 21 years old. 21 years old. You are just 21 years old. Yeah. Yeah. Are you single or married? Single or married? I'm single. Oh, single. Okay, Oscar, what do you think about the ceremony tonight? I think this is one of the best cultural things I've ever seen. Yeah, the dancing and the music. I've never seen anything like it before. And the clothing. Yeah, the friendly people. I've never met so many friendly people in one place. Right. You can try traditional music. Yeah. Let's go. Chiquitita.